gjorde jag sådär igen. Ja, sluta hålla på med kungen. Björn har så tvångstung. Jag säger konstiga saker med den filmen. Björn och hans tvångstung. Ja! I min lilla, på min lilla resa nere i Malaga och Fungerola så sitter jag med Cecilia Medina. Och varför jag ville uppmärksamma henne, det ena är att hon är en kär vän och vi är en liten grupp som är här nere. Men hennes son blev utsatt för en misshandel i Kallhäll och det var därför jag ville prata med henne. Och jag vill bara lägga det att själva artikeln om misshandeln kommer att ligga under den här videon. Det är Nyheter Idag som gjorde ett reportage om det. Hej Cecilia! Hej Lennart! Om du bara kort får berätta med egna ord, vad var det som hände den där kvällen? Ja, i korthet då så satt vi åt middag. Jag, min pojkvän och mina två barn på en restaurang i Kallhäll. Sonen ska bege sig vidare in mot stan efteråt. Går till Kallhälls pendeltågstation och där är det någon som vill ha sonens kompis jacka. Så de hotar sonen och kompis, drar ut dem från pendeltågstationen utan att de lyckas få kontakt med spärrvakten. Sonen går emellan för att han försöker skydda sin kompis här, varpå han blir skallad rätt rejält. Så det var det som hände i korta drag. Just det. Det finns ju uppgifter om att ungefär hälften var invandrare, hälften var svenskar i det här gänget. Stämmer det? Jag kan inte bekräfta det, utan det är så som min son uppfattade det i det läget de var i då. Just det. Men det som är intressant är ju lite eftermälet och det som hände efteråt. För du har ju fått lite bittra erfarenheter av att fokus kanske inte är kvar på brottsoffret i det här fallet, utan det blir mer politik av det hela. Mm. Om du får ge din egen bild, vad har hänt efteråt? Ja, jag har ju skrivit om det här och eftersom jag också blev uppmärksammad då i Nyheter Idag om det här, så har jag delat de artiklarna för att jag tycker att det handlar mycket om otryggheten i Kallhäll som är vårt bostadsområde. Och det som är så fascinerande då, det är att istället för att beklaga att det här hände min son, så går man igång på att jag sprider hatpropaganda för att jag har blivit intervjuad av Nyheter Idag till exempel. Och jag får hat både från höger och från vänster och det är ju jätteintressant. De allra flesta ska jag säga har ju ändå varit liksom normala vettiga människor som säger åh, det här var jättetråkigt, jag beklagar det som hände din son och hur mår han och hur mår ni? Men det här hatet som man får ta emot på grund av en misshandel, det känns inte riktigt relevant i det här läget. Jag kan ju själv notera med tiden så har det blivit mer och mer politik i alla misshandelsfall och det är oftare man kan se att man vurmar för gärningsmän. Man skriver större rubriker om gärningsmännen och brottsoffren. Upplever du att brottsoffren både blir bortglömda och att det blir någonting annat av det hela? Väldigt ofta, om man talar i stora termer, inte bara när det gäller min son, utan ganska ofta så är det ju faktiskt fokus på gärningsmännen och gärningsmännens situation som på något vis ska förklara och förlåta det som de utsätter andra människor för. Och det är absolut inte okej. Okay. Mm. Om du själv då skulle som medveten människa ha varit med, ha erfarenhet av det här tråkiga, om du skulle få ge en uppmaning till kanske politiker, till människor, till polis, till debattörer överhuvudtaget. Mm. Vad tycker du skulle vilja se i framtiden för brottsoffrens skull och framförallt trygghetens skull? Hur skulle man förhålla sig i fortsättningen? Jag tänker att man inte ska hålla på och polarisera på det här sättet. När man läser om en händelse så ska inte offret skylla sig själv, utan det handlar om att man ska våga prata om vad det är som orsakar de här problemen och inte ursäkta de som utför de brottsliga handlingarna. Mm. Kloka ord, verkligen. Jag tackar dig för det här, för jag ville egentligen bara ha en kort replik på det här. Men det viktiga är ju också att gå in och läs Nyheter Idags artikel, där har ni hela storyn. Så tack för att jag fick ta din tid, Cecilia. Tack, jag önskar dig en fantastisk semester. Ja, det är bra. Ja, tack. Hej. Om du vill bidra till debatten så får du gärna swisha frivilligt och skriva gåva i meddelandet. Vi är också glada om du kanske vill köpa eller ladda ner en bok, våra kriminalromaner eller ledarskap. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Tack för att du lyssnar. Hej.